Den här bilden föreställer ju Anna av Novgorod. Hon som en gång hette Ingjärd, Olofsdotter, dotter till Olof Skötkonung. Den kung vars dop markerade vårt lands övergång till kristendomen för drygt 1000 år sedan. Hon blev sedan gift med Jaroslav den vise i Kiev. Och där kom att kallas Irina, ett namn som betyder fred. Och hon var en fredsmäklare när hon levde där som det just nu är krig. Den här bilden har fått en särskild aktualitet för mig när jag dessa dagar ber för fred i Ukraina. I slutet av sitt liv gick Ingjärd Irina i kloster och antog namnet Anna och ägnade sig helt åt bön. Och i dessa orostider är det en kyrkans uppgift att hålla ut i bön för fred och enhet mellan folk och stater. En bön har tagits fram av Sveriges kristna råd och den tillhör sedan krigsutbrottet mina dagliga böner. Helige, treenige Gud, du som är världens upprätthållare och frälsare. Vi ber dig för situationen i och omkring Ukraina. Vi ber om insikt, mod och handlingskraft hos politiker och ledare att gå fredens väg. Stärk enheten mellan folk och stater. Hjälp oss att verka för fred och försoning. Jesus Kristus, vår befriare, ge våra oroliga hjärtan ro. Kom med din frid. Amen. På söndag firas den första söndagen i fastan och den har som tema prövningens stund. Och den dagen aktualiserar den bön i Fader vår som lyder: inled oss icke i frestelse, eller utsätt oss inte för prövning, om vi använder den nya bibelöversättningen. Grekiskans ord peirasmos kan översättas både som frestelse och prövning och ge lite nyansskillnad. När vi talar om frestelser så kan det ibland få en lite löjlig klang, får jag fresta med en kopp kaffe eller Janssons frestelse. Men ordet talar ändå om något mycket allvarligt. Att man kan välja något som kortsiktigt kan kännas behagligt och därmed välja bort det som långsiktigt är det rätta och det djupt meningsfulla. Jesus väljer inte bort lidande och svårigheter, för han vill gå korsets väg ända till slutet för att rädda oss undan synden och döden och så öppna för oss vägen till det eviga livet. Fastetiden kan vara en tid då vi väljer bort sånt som inte är fel och ont i sig. Men just genom att välja bort sådant vi annars unnar oss så övar vi oss att säga nej. Så att vi kan säga nej när det är riktigt angeläget att säga det. Då vi avvisar något som tillfälligt lockar oss för att kunna göra det som är långsiktigt rätt. Jag önskar dig en god helg och så vill jag be om Guds välsignelse för dig. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.